Fläkten. Jävlar! Fan! Kolla, kolla min gubbe! Du dör! Vill du komma hit så ska jag visa när jag hoppar, min jävla man. Snappar du min jävel. Och jävlar! Och jävlar klarar du det! Vill jag hämta dig nu? Vill jag? What's up my boy? I'm happy boy. Nej, min feta bil, sätt det här alltså, den är så jävla tung. Ej, skjut mig inte. Nej, nu drar vi på en jävla vårding här, kom. Oj. Now we have age. Jag ska åka runt lite. Jag visar runt den fina staden. Fin bil va? Jag hittar den i skogen. Live a little, live a little. Det är min grafik. Nej men vad fan, du kan inte hoppa ut. Nej du får inga, du vet att jag åker svart taxi va? Jag jobbar svart mannen, sätt dig. Sätt dig! Nej vad fan, jag jobbar svart kille. Jävla nice. What's up big boy? Jävlar! Nej vi hoppar här borta, kom. Okej. Nej men du jävlar, nu är det fan krig. Vi är inte trying. Oh my god! Ah! Oh fuck! Ville! Okej, kom då.